Nej, men det går inte. Peter Eriksson sitter säker i sulken och Silverjossan inkasserar femte raka segern. Sen laddade vi om till finalen och hon levererade ju där också. Sån kämpaglöd. Då ska det avgöras Picano-final. Alla felfria så här långt. Ett Silverjossan snabb ut igen. Ett Silverjossan har svarat den vilda attacken över sista långsidan. Och inne för upplopp. Silverjossan har tagit ny fart. Valle Hugo kommer tillbaka en sista gång. Silverjossan svarar igen. Gör hon det? Kommer hon tillbaka? Nej, det är ju Tjomsland. Han är helt omöjlig ikväll, Höjsten Tjomsland. Nu sätter han dit. 8, Valle Hugo. Jossan blev tvåa i finalen, så att vi åker hem hur nöjda som helst med en vinst och en andra plats. Det är så jäkla häftigt att få vara med om det här. Fem raka, en andra plats. Hon gjorde det på ett superfint sätt. Verkligen. Eller hur du där? Som du kämpade idag. Älskar dig. När hästarna passerar först över mållinjen är en helt fantastisk känsla. Det är ju som bekräftelse att man gör någonting bra och allt slit lönar sig. Alla sena kvällar, alla mörka kvällar, alla tidiga morgnar, frusna händer. Man glömmer bort det. Det är så jäkla värt allting. Fan vad bra vi gjorde det här. Nu har vi dukat upp till lite fest här. Vi ska fira att Silverjossan tog femte raka seger. Det är jätteviktigt att fira sina framgångar och vara stolt över sig själv och verkligen klappa sig själv på axeln och berömma sina hästar. Det här är mina favoritpersoner, så kommer det lite mer sen. Vi ska käka lite pizza från världens bästa isplanaden. Wow, wow, wow. Så får vi se i vilket dike vi hamnar ikväll. Kan vi inte bara säga hej allihopa? Hallå! Hej! Skål för Silverjossan! Ja! Jag lever för hästarna och jag har en fantastisk relation till alla mina hästar. Så jag tror att det är därför jag har fått framgång. Genom att vi jobbar som ett team och vi ska nå framgång tillsammans. Det var en jättelättnad när Silverjossan tog sin femte raka seger. Det var som att yes, jag har fått gjort det här nu. Det var som en bock på listan. Startpostmomentet för en tävlingshäst, det är ju ett väldigt kritiskt punkt. Så där vill man ju gärna träna hästen så mycket som möjligt, för det är ett hyfsat trångt, tajt utrymme. Där du vill att hästen ska vara så avslappnad och mjuk som möjligt och inte lägga onödig energi. Och så pullar ni upp, så går ni in på termen, går tillbaks till boxarna, så ska vi gå in i boxarna. Va? Ja, vi är 14 av starten. Ni galopperar dit lite. Det är som att ni ska galoppera ner till start, men bara till 14-termen. Och sen så ses vi i boxarna. Så ska de få träna i boxarna. Jag mådde så himla bra i somras. Det var så varmt och skönt. Usch, och ändå bor man i det här landet, alltså, där det är kyla flera månader om året. Rio? Skåntåke. Jag frågade på spanska om man tyckte att det var kallt. Han bara, nej, det är inte kallt. Alla går runt i vinterjackor och väster. Han kommer i en tröja. Mamma, men kan du klä på dig en jacka åtminstone bara för att vi ska må bättre? Nu ska de göra så här, mina hästar. Nu kommer de att kliva på banan här. Sen ska de galoppera. Ja, det blir väl typ 300 meter, 400 meter kanske. Stanna. Och sen så går vi till startboxarna. Man ska göra det så en naturlig grej av det hela som möjligt. Så att när de kommer ner dit så ska de bara bete sig som vanligt. De ska inte
stressa upp sig för någonting. De ska inte bli nervösa för något. De ska inte göra någonting. De ska gå in och ställa sig som att de gör det varje dag. Som att gå in i en egen box. Och sen ska de hoppa av dem. Fredrik är så underbart härlig att ha i stallen. Han kommer dit. Även om han avskyr och hatar vintern och kyla. Han är så positiv till liksom. Han är så glad hela tiden. En sån här underbar person att ha. Kom, nu går vi till boxen. Det de kommer göra nu är att de kommer att skritta här några varv. Bara för liksom, när man, alltid när man kommer till boxen så kommer det alltid bli så här naturligt vid tävling och allting. Ja, de får gå några varv här för att komma ner, känna till miljön, slappna av. Det är skönt att ute. Det är bara minus ett. Eller kanske en halv. Man fryser inte av händerna. Inte alls. Ja, det såg jättebra ut. Jag är jättenöjd. Oj, det ska väl inte vara några konstigheter att kvala den här nästa vecka? Nej. Drömmarna med uppfödningen är ju såklart att... Hallå. Är ju såklart att föda upp en riktigt bra häst som man har varit med hela vägen. Som man har liksom fostrat själv och gjort allting själv med. Bara det liksom när de går sitt kvallopp eller vad som helst, det är en speciell känsla. Så jag tycker väl kanske att det gör liksom hela grejen. Hej! Sätt dig på huk så kommer Pimmis. Hej! Nu kommer ju den finaste. Lily som är som stol. Hej! Det är ju inget för. Jo, det är mammas finaste följs. Den här jag står med nu har inte haft den bästa starten i livet. Hon förlorade sin mamma när hon föddes och hade inte haft det så himla bra i magen själv heller. Så vi hade väldigt mycket problem och fick flaskmata henne i 3 veckor dygnet runt varje halvtimme. Men det gick ju bra till slut, så den här är i alla fall inte till salu för några pengar i världen. Om du sitter på huk, nu kommer Pinnis. Vad god han är! De drar ju varsin sån där till huvan och en i mössa. Nej, tog hon den? Vi försöker döpa dem till amerikanska, lite fyndiga och roliga uttryck. Liksom. De ska ju vara roliga att referera i loppen och passa fölen framförallt, så vi lägger mycket tid. Den här heter Grab a Bite, för hon bits och drar i allt. Sen har vi What She Said, en envis fölunge som är född på min födelsedag. Och då sa jag till Dennis att då kunde väl jag få döpa henne till något som passar. Som, eftersom jag alltid bestämmer så fick den heta What She Said. Ja, det här är ju bästa känslan i världen för mig. Det här är ju min stora hobby. Och särskilt om en sån som den här. Hon är vårat lilla barn på 4 ben. Filmande hör inte. Nu är min Movistar-tid slut. Miren! Det känns som att komma hem. Jag har fått en vecka semester och det är verkligen välbehövligt. Jag har inte varit ledig så mycket sedan jag började jobba. Nu ska jag hem och träffa mina kompisar och familj och mysa med mina hästar. Jag är uppvuxen i Hudiksvall ute på en gård där vi alltid har haft både hästar och kossor och massa andra djur. Så djuren har alltid varit en del av mitt liv. Jag har verkligen saknat mina egna hästar. Det är jobbigt att vara så långt ifrån dem. Hemma på gården står det 7 stycken hästar som jag har tillsammans med min pappa och bror. Det är 2 stycken gotlandsruss,
ett kallblod och 3 stycken varmblod. Plus att från början var det ponny som gällde och jag tog tränar- och körlicens där. Men det utvecklades senare till att jag också tog för stor häst. Hej, har jag något läskigt med mig? Vill du nosa greven? Oj, kolla vad jag har. Kameran bjuder på morot. Här har vi Lina och Greve. Mina hästar hemma i Hudiksvall. Ja. Kan inte fatta att jag lämnar er för att åka till Kalmar. Och bo samma andra hästar. Och jag andra hästar morot. Vad är det för jävla stil? Bo så långt ifrån sin familj och vänner är såklart väldigt jobbigt. Och det känns ofta som att man missar väldigt mycket. Men att komma hem och få umgås med dem ett tag, det ger mig väldigt mycket energi. Hallå folket! Mycket folk då. Att ta beslutet att flytta ifrån för att jobba har varit väldigt jobbigt i vissa stunder. Då det känns som att jag har livet här uppe med jobbet där nere. Men det har också varit väldigt utvecklande att få flytta så långt hemifrån och känna att man klarar sig själv. Att börja jobba som hästskötare har varit bland de bästa besluten jag har tagit. Jag har utvecklats väldigt mycket på det senaste året och jag är glad att jag tog den här chansen. Om jag tittar in i framtiden så vet jag inte om jag alltid kommer jobba som hästskötare. Men jag vet att jag alltid kommer hästar runt omkring mig för de ger mig all min energi. Och är hela mitt liv. Nu är vi ute på en liten söndagspromenad här. Vi hade en supertrevlig kväll igår. Firade Jossans framgångar. Nu är vi på väg på Åsbergets topp här. Här är vi. Oj, va? Det är en orm. Nu har vi kommit upp på Åsbergets topp. Där är ett av de finaste ställen där jag bor. Super fint verkligen. Ska vi checka lite pizza slice från igår. Jag drömmer om att bo på en fin hästgård. Det här att komma upp på kvällarna, få mysa, göra de här träningsturerna och ha den här bilden i huvudet om vart man vill komma och få drömma lite. Det är jätteviktigt.